För mig handlar den om att hur bedrövligt än livet än känns, så får man inte bara gå och lägga sig. Mm. Det tycker jag. Mm. Alltså, ja, men det är spännande. Jag håller med dig, ja, och också att det är en föreställning som, när jag har sett och lyssnat på den flera gånger, så har den betytt olika saker. Ja. Så på det sättet är den ganska öppen i hur man tolkar den, vad det handlar om. Ja. Det är inte en science fiction. Eller? Ja, eller? Jag vet nej, inte. Nej, den har absolut sådana drag av en annan verklighet. Om någonting in som utspelar sig utanför jordiska atmosfären, om man ska säga. Mm. Ja. Men vad handlar den om? Ja, den handlar om att inte ge upp på något sätt. Mm. Pjäsen innehåller ju liksom, som många andra pjäser, men en stora existentiella frågor. Ja. Som varför lever vi, eller vad är kärlek, på tal om att alla innehåller kärlek och sådär. Kan du identifiera dig med de frågorna som pjäsen tar upp? Och tror du att publiken kan det? Hur har ni tänkt kring? En av frågorna är ju, finns det liv någon annanstans än på jorden? Mm. Det kan väl alla identifiera sig. Har man inte funderat på det, då har man nog inte kanske levt ens. Mm. Alltså många har ju en religion där man tror på någonting större. Mm. Vissa tror på utomjordingar, vissa tror på själavandring. Alltså, såhär, finns det något annat liv? Mm. Det kanske är sådana tankar som väcks hos människor om de inte redan fanns där. Sen det här med ensamhet, att känna sig väldigt ensam. Mm. Det är ju också ganska mänskligt att känna att livet pågår för alla andra, men inte för mig. Mm. Jag sitter hemma, eller jag passar inte in, eller jag får inte vara med. Sånt där. Det föreställningen har är att den är väldigt varm. Måste jag säga. Mm. Generös, varm, ett tilltal som jag tror folk tycker om. Hoppas det i alla fall.